Mest underskattad i AIK? Fredrik Karlsson. Vem är clownen i omklädningsrummet? Vad sa du? Vem är clownen i omklädningsrummet? Salle. Bäst klädd i AIK? Jag själv. Sämst klädd? Bång. Vem bestämmer musiken i omklädningsrummet? Stefan Johansson. Vem har sämst tidsuppfattning? Salle. Vem står längst framför spegeln? Nolander. Vem är mest mån om sin bil? Gynge. Vem är mest ekonomisk? Living. Så dåligt! Vem är fulast på isen? Stefan Johansson. Vilka umgås du mest med i lagen? Alla. Oanad talang? Om själv. Trimma skägget. Vem är seriens bästa spelare? Viktor Fast. Vilket lag tycker du minst om i Elitserien? Djurgården. På vilken plats slutar AIK? Slutspel.